Juryns motivering till vinnare av innovationspriset 2011. För en idé med nytänkande och hög innovationshöjd, nyhetsvärde samt tekniska och kommersiella möjligheter. Idén är att en hälsobringande metod som förhindrar skadliga substanser att nå inandningsluften. Vinnare av innovationspriset 2011 är skydd från skadliga emissioner inomhus, Lennart Larsson. Jag har jobbat i förfärlig massa år med att mäta och studera emissioner från fuktskadade hus som kommer då in i inomhusmiljön där folk vistas och mår dåligt av. Och de här emissionerna orsakas alltså när fukt möter byggnadsmaterial. Det handlar om nedbrytningsprodukter från byggnadsmaterial. Det handlar om, finns det mögel så producerar mögel ohälsosamma ämnen. Och de här utsätts man alltså för om man vistas i sådana här lokaler. Alltså uppfinningen är att det är helt enkelt en duk som då fångar in de här emissionerna vid källan som man då applicerar på ytorna, till exempel golv eller väggar, över kaviteter, hålighet och så vidare, varifrån emissionerna kommer. Så man stoppar emissionerna alltså vid källan så de når aldrig fram till lokaliteter där människor vistas. När kommer den här duken ut på marknaden? Så att säga, rent tekniskt så hoppas jag att den ska vara klar om ett halvår. Och sen är det väl olika praktiska saker som ska till för att man ska kunna få en massproduktion. Men jag hoppas inom ganska nära framtiden.